God morgon, god morgon. Jag kommer från Victoria Swedish ICT. Det ligger i Göteborg. Jag heter Marcus Linder. Jag disputerade på Chalmers 2013 på en avdelning som heter Center for Business Innovation. Jag fokuserade där på lönsamheten i miljösatsningar. Kom väl tyvärr fram till att det var ganska svårt att få lönsamhet i många sådana satsningar. Träffade min nuvarande chef på Victoria-institutet som sålde idén om cirkulär ekonomi, och sedan 2013 så är jag en del av Victoria-institutet som har en grupp om 6 personer som jobbar väldigt konkret med företag som försöker utveckla cirkulära affärsmodeller. Victoria-institutet är ett forskningsinstitut som ägs av RISE, Research Institutes of Sweden, som i sin tur ägs av Näringsdepartementet. Så att tanken med vår organisation är att vi ska vara en brygga mellan akademi och näringsliv. Och det märks ganska konkret på att vi i nästan alla projekt jobbar med företag. Så sedan 2013 när jag började där så har vi jobbat med 10 stycken företag som har försökt utveckla cirkulära affärsmodeller. Än så länge så har 2 stycken kommersialiserat någonting, men det finns betydligt mer i pipen. Så forskarvärlden, ja nästan. Jag är väl forskare i själ och hjärta, men det är väldigt konkret tror jag, mycket av det vi gör trots allt. Vi är huvudsakligen finansierade av Vinnova, och mycket av det jag pratar om idag kommer från ett Vinnova-projekt som Volvo Construction Equipment, Volvo personvagnar och SKF var involverade i. Men jag kommer även ta exempel från en del andra fall, även där finansierat av Vinnova. I och med att jag är akademiker i själ och hjärta så tycker jag att definitioner är viktiga. Så jag tänkte nämna vad jag egentligen menar med en cirkulär affärsmodell. En affärsmodell är ju en beskrivning av hur ett företag skapar och fångar kundvärde. I en cirkulär affärsmodell så bygger logiken på hur företaget skapar värde på att använda värde som finns kvar i produkter som har varit ute på marknaden. Det är så vi använder begreppet. Vi har ett uttalat lönsamhetsfokus. Och jag tänkte att jag börjar där. För att jag tror att när saker och ting blir lönsamt så växer det av sig självt. För då investerar man mer och mer och mer i det. Då får vi se mer av cirkulär ekonomi i Sverige. Här kommer exemplen ifrån möbler i just detta fallet. Men informella diskussioner i fordonsindustrin har sagt mig att det ser liknande ut även där. Skälet att det kommer från möbler är att där har jag fått vara med hela vägen till kommersialisering av fall. Och de har kört med helt öppna böcker så jag har kunnat se alla detaljerna. Jag kommer givetvis inte avslöja några hemliga siffror här dock. I en klassisk linjär eller traditionell affärsmodell så ser resultaträkningen ut ungefär så här. Längst upp har vi intäkter. De varierar givetvis helt beroende på produkt. Och sen så har vi en kostnadsstruktur som består av inköp av delar, någon form av arbete som utförs. I vissa branscher kan det ligga på underleverantörerna lite mer. Och sen så har du lite logistik. Material ska förflyttas hit och dit. Överlag så kan man säga att inköp och arbete tenderar att vara de stora kostnadsdrivarna. Och lönsamheten i de flesta mogna etablerade bolag i Sverige idag är okej. Inte sådär fantastisk. I alla fall inte i jämförelse med vad jag var van vid på Chalmers där vi jobbade mycket med teknikstartups. Om vi då tar fallet cirkulära affärsmodeller, och det här baseras på 2 olika varianter. Den ena håller betydligt mycket mer tjänster än den andra. Det är renovering av möbler på till exempel Operan eller Riksdagen där man ska hålla verksamheten igång under tiden renoveringen sker. Eller återtillverkningen är väl ett bättre begrepp. Omtapetsering är det tekniska begreppet. Och det andra baseras på att man tar in möbler som har stått i en källare och fixar till dem och sätter ut dem i verksamheten igen
I båda fallen så ser det ut ungefär så här. Intäkterna blir något lägre än vid nyförsäljning. Kunden har inte varit beredd att betala riktigt lika mycket för återtillverkade grejer som för nya. Men skillnaden på inköpssidan blir radikal. Det är kanske 20% eller något sånt här i inköpskostnader. Arbetskostnaden förväntar sig alla ska bli högre. Det har inte jag sett hittills i de fall jag har varit inne på, utan det blir ungefär samma arbetskostnader. Och så ökar logistikkostnaderna lite granna för att man ska ta saker som har varit ute hos kund tillbaka till någon form av central anläggning, till exempel en fabrik. Lönsamheten blir strålande. Lönsamheten blir så bra att första gången jag såg detta i en diskussion i ett möte där ägaren till Gärsnäs i det fallet, en möbeltillverkare nere på Österlen, han trodde inte det var sant. Han sa det här kan inte stämma. Så att det blev beslutat omgående att de fick gå tillbaka och kolla igenom kalkylen igen. De gick så långt så att det blev tidsstudier. Man klockade olika moment. Gick in i detalj precis vad allting kostade. Och kom fram till att det var faktiskt precis så bra som det såg ut. Det var fantastiskt lönsamt att göra detta. Kunden var dessutom jättenöjd. Den andra huvudsakliga drivkraften som gör företag intresserade av detta i min erfarenhet är, förutom då kostnadsbesparingar som jag visat här, att många tillverkningsföretag i Sverige idag är intresserade av tjänstifiering eller att utveckla en närmare kundrelation. Och detta kommer, verkar det som, ganska naturligt av globaliseringen. Man blir utsatt för konkurrens från kanske i huvudsak Kina som har ganska låga kostnader och på senare tid har börjat komma upp i kvalitetsnivå på ett sätt så att det är svårt att konkurrera med bara produktkvalitet. Lösningen är då tänkt att vara en närmare kundrelation där svenska företag utnyttjar att man har lite närmare både kulturellt och geografiskt till många av sina kunder som ofta är i Europa eller USA. Våra projekt börjar faktiskt ibland så. Företaget är fokuserat på det här med att tjänstifiera, att utveckla en närmare kundrelation och så säger vi ja men vi hänger med, vi hjälper till ifall vi fokuserar lite på cirkulär ekonomi också. För vi vet att det brukar ofta komma naturligt efter ett tag när man har gått långt med detta. Att man börjar fundera på, kan vi sänka kostnaderna lite genom att återtillverka eller återanvända? Det finns egentligen två sätt som närmare kundrelationer tenderar att vara en möjliggörare för cirkulära affärsmodeller. Ni kommer ihåg det här med att det handlar om att ta vara på värde som finns i produkter som ligger ute på marknaden. Det värdet är beroende av dels hur produkten har skötts om, slitage. Det innebär att när du gör tilläggstjänster, underhållstjänster, hjälper kunden att ta hand om produkten, så kan du i en cirkulär affärsmodell på sikt öka värdet du får in i din produktionsprocess andra varvet. Om du går hela vägen till långt dragen tjänstifiering, det vill säga att du som producent behåller ägandeskapet över produkten, då kan du designa produkter med oerhört dyra material, rostfritt stål till exempel om det skulle vara ett fordon, eller en massa guld om det är fördelar i en ljudapplikation eller något sånt här. För att då slipper du konkurrera med tredjepartare sen när kunden är klar med produkten. Så att då kan du bygga produkter som är extremt effektiva att återtillverka eller uppgradera med tiden. För att du lämnar inte ifrån dig allt det här värdet som finns i materialet när du säljer produkten. Det finns ett tredje skäl som faktiskt är starkare än vad jag trodde. När jag var lite naiv när jag forskade på Chalmers, jag trodde att lönsamhetsmotivet, vinstmotivet var nästan allenarådande när det kom till beslutsfattande i näringslivet. Jag vågar påstå att jag hade fel. Det är jättemånga företagsledare där ute som är faktiskt genuint intresserade, tror jag, av att göra någonting bra. Man vill lämna världen lite bättre efter sig. Och när de inser att det här med cirkulära affärsmodeller har god möjlighet att minska påverkan från produkten, i alla fall från produktionsfasen i huvudsak, så blir de eld och lågor i bästa fall, och åtminstone extra intresserade. Så frågan är då, blir det resurseffektivare?
Det här är inte riktigt vårt fokusområde. Vi fokuserar mer på lönsamhetsfrågan, men vi har givetvis kommit in på frågan. Jag pratar om kostnader. Jag skulle säga att i alla de fall där det faktiskt fungerar så brukar kostnaderna minska med sådär 30% eller mer. Det är oftast effektivare i termer av kostnader. Blir det mindre avfall? Återigen, jag har inte gjort en noggrann utvärdering av detta. Men jag har gått igenom hela processen av till exempel återtillverkningen av möbler. Och det tycks mig uppenbart, bara i rena kilon räknat, att väldigt mycket sparas. Och det finns litteratur som visar på att upp till 80% i alla fall är realistiskt att få till vad gäller avfallsminskningar. Går det åt mindre energi då? Ja, och där är det värt att poängtera att ibland är det så att miljöavdelningarna på företag tenderar att fokusera på saker där det finns väldigt mycket data. Och det är nämligen transporter. Och när du gör cirkulära affärsmodeller då blir det i alla fall en extra transport. Det blir en transport från kunden tillbaks till någon form av central anläggning där man fixar till produkten. Och sen så går det ut igen till kunden. Det är samma som i en linjär när det går ut igen till kunden. Den här extra transporten, den drar givetvis lite CO2. Vilket oftast är den relevanta miljöfrågan när man pratar om energi. Vi har haft hjälp av 2 kvinnor på SP som har börjat skatta lite livscykeleffekter av de här cirkulära affärsmodellerna. Och det är inte färdigt än, men allting tyder på att de här extra transporterna är helt försumbara i relation till energibesparingarna från att man kan återanvända material och komponenter. Så, varför sysslar inte alla företag med cirkulära affärsmodeller? Det är väl en relevant fråga. Det finns en väldig massa förklaringar till det. Ofta har det med produkten eller tekniken eller marknadsstrukturen att göra. Men jag tänkte fokusera på 2 fall som jag tycker är extra intressanta. Fall som gäller fortfarande när man har gjort en kalkyl, när man har haft produktionschefen till att titta på någonting, när designers har sagt att det här fungerar rent tekniskt. Så återstår oftast 2 utmaningar till. Ni kommer ihåg det här med att cirkulära affärsmodeller är beroende av att det finns ett värde som du kan stoppa in i din produktion i produkter som har varit ute på marknaden. Det är ett antagande givetvis när du gör en investering i en ny sorts affärsmodell. Världen förändras där ute. I en bra affärsmodellsutveckling så jobbar man ofta aktivt med att man identifierar vilka kritiska antaganden som får kalkylen att gå ihop. Och sen så försöker man proaktivt verifiera de antaganden. Det kan vara ett antagande om att det finns en efterfrågan på någonting och då gör man marknadsundersökningar och ännu hellre så börjar man provsälja lite grann på olika marknader för att verifiera efterfrågan. Antagandet om att det finns kvar ett värde i produkten efter att den har varit ute hos kund är betydligt svårare att verifiera på förhand. Så att i den mån din kalkyl är beroende av att det finns ett sådant värde kvar så tar du lite en extra risk när du jobbar med en cirkulär affärsmodell. I en vanlig traditionell affärsmodell så bär kunden den risken helt och hållet för du har kränkt produkten som producent. Du är helt av med den. Kunden har problemet ifall det inte finns något restvärde kvar i produkten. I stort sett. Det påverkar givetvis nyförsäljningspriset också. Men i en cirkulär affärsmodell så måste du alltså förutsäga om det sker modenycker, om det sker teknikutveckling, om produkten kommer slitas jättesnabbt, om kunden eller marknaden kommer få väldigt förändrade behov. Man går från att man ska skriva någonting till att man kanske vill producera musik. Då funkar inte nödvändigtvis samma produkt som gjorde det första gången. Du kan inte få använda så mycket återstående värde i den gamla produkten när du ska köra ut den igen. Hur löser man det då? Det finns ett par olika sätt. Det som vi har fått bäst gensvar från, i synnerhet från Volvo-bolagen, både Volvo personvagnar och Construction Equipment, är något som kallas för adaptiv design. Det vill säga att man väldigt medvetet under konstruktionsfasen planerar in och försöker gå igenom hur kan vi skapa en robusthet i produkten mot modenycker, mot teknikförändringar, mot förändrade behov inom en viss gräns i alla fall och så vidare. Det här är lite av spjutspetsforskning fast vid ett väldigt tillämpat institut, men det ser lovande ut. Det finns ytterligare ett skäl.
som gäller även när kalkylen ser bra ut. Och det är nämligen så att de här bolagen som vi jobbar med, det är etablerade bolag, de har etablerade affärsmodeller som bygger på väldigt linjära flöden rakt igenom företaget. Det är inte alltid så att en ny cirkulär affärsmodell, fast den kan se väldigt lönsam ut i isolering, spelar jätteväl med den gamla. Låt mig ta ett hypotetiskt exempel och sen ska jag ta ett konkret exempel där det här spelades ut. Föreställ er att det finns en ingenjör på ett stort tillverkande företag som har tagit fram en ny konstruktion av produkten som håller för evigt, slits aldrig ut, behöver aldrig underhållas och kan förväntas hålla i all evighet. Fantastiskt värdeskapande, eller hur? Tänk vad bra för samhället. Hon presenterar detta för ledningen som blir väldigt imponerade givetvis. Går tillbaka till kammaren, beställer lite analyser, diskonterad kassaflödesanalys och dylikt. Och noterar att efter ett par år så försvinner förmodligen nyförsäljningen. Och dagens största kassako, reservdelar och tilläggstjänster, försvinner väldigt tidigt, för den blir irrelevant för en sån här produkt som alltid fungerar och håller i all evighet. Vad ska ledningen säga? Det är ju ingen bra affär, eller hur? Det företaget behöver göra i det fallet är att de behöver ändra sin affärsmodell. De behöver ta betalt för, till exempel, som du var inne på, Jacqueline, att ta betalt för tillgång till eller resultatet från produkten. Men det är inte så himla lätt. Låt mig ta ett konkret exempel. Jag ska hålla det anonymt av olika skäl, men det var en avdelningschef som vi jobbade med på ett stort företag som blev väldigt inspirerad och engagerad i ett koncept för en cirkulär affärsmodell för en viss pryl det här företaget sålde. Det visade sig att om man bara ändrade på prylen lite grann så kunde den återanvändas av många kunder om och om igen. Man skulle kunna sälja den flera gånger för i stort sett engångskostnaden. Det här innebar dock att man var tvungen att gå mot en rätt långt dragen tjänstifiering. Och dagens återförsäljare visade sig vara väldigt olämpade för den sortens ganska täta kundinteraktioner man behövde. Det kostade helt enkelt för mycket för dagens återförsäljare och de kanske låg på fel ställe och så vidare. Att återigen träffa kunderna så mycket. Så i det här affärsmodellskonceptet så fanns det en idé om att man skulle gå förbi återförsäljarna. Den här avdelningschefen blev sågad längs med fotknölarna när han presenterade detta för ledningsgruppen. Tänk er själva deras situation. De har ett stort företag, många anställda och sen så ska vi börja med en ny affär där vi går förbi våra återförsäljare, slår på stora trumman. Det här verkar modernt och häftigt och nytt. Det är vår nya grej. Återförsäljarna säljer ju även konkurrenternas produkter i den här branschen. Det innebär att det finns en stor risk att de blir lite sura och inte prioriterar producentens produkter. Det kommer ju kosta många procent av jättemånga miljoner i omsättning. Medan vinsten från den här cirkulära affärsmodellen, i alla fall till en början, rör sig om ganska få miljoner, troligtvis. Så att där vågade ledningen verkligen inte köra på det. Vad ska man göra då? En lösning som jag sett fungerar i 2 branscher, i cykelbranschen och i möbelbranschen, är att man hjälper antingen direkt eller via återförsäljarna att fokusera på dagens icke-kunder. I cykelbranschen så fick de med sig återförsäljarna på tåget genom att väldigt tydligt rikta in erbjudandet mot busspendlare. Det var en väldigt avancerad elcykeltjänst. Återförsäljarna blev eld och lågor för att det hotade inte deras ordinarie försäljning. Det blev ett tillägg, ett extra grej till kunder de inte hade idag. Och något liknande hände i möbelbranschen. Och om det verkar allt för tufft, då finns det faktiskt en lösning. Men den är inte så rolig, för lönsamhetspotentialen för det tillverkande företaget i vår erfarenhet blir mycket sämre. Om du kör med materialåtervinning, då kan du fortfarande få ett cirkulärt materialflöde. Men cirkuleringen sker så pass långt uppströms i värdekedjan så att din affärsmodell som tillverkande företag
påverkas i stort sett inte alls. Så att det blir helt kompatibelt med dagens affärsmodell. Du kan köra vidare på en väldigt flödesinriktad, så kallad linjär affärsmodell, fast du kör med återvunnet material. Det är praktiskt. Du får mycket mer flexibilitet. Det är mycket lättare att göra något helt nytt med återvunnet material. Men i vår erfarenhet så försvinner nästan all lönsamhetspotentialen och det blir istället då återvinningsföretagen som tenderar att fånga det eventuella värdet som finns i cirkuleringen. Det var det. Tack så mycket för att ni lyssnade.